Serie B får ni vänta på. Jag vet att ni sitter och verkligen can't wait. Men vänta några minuter. Vi ska prata om Lecce och Udinese innan. Och då kan man ju säga att ja, men det ena av de lagen är ändå på väg till Serie B. Men jag hoppas in i det längsta att så inte är fallet. Men hur ska vi se på Lecce och Udinese? Jag påstår att, ja jag inte bara påstår, fakta är ju att man vann 4-0 första matchen uppe på Stadio Friuli. Och det var inte Lecce som vann, men det vet ni såklart. Udinese är ju ännu bättre på bortaplan, säger de. Det är de, för att man har sitt fina kontringsspel att tillgå, det blir en naturligare roll. Vince Nobe Sanchez och eleganten Di Natale, men... Mot Lecce tror jag det blir knepigare. Man har väl ungefär samma utgångsfilosofi men snäppet sämre kvalitetsmässigt. Men Di Michele har ju sagt där att det som kommer avgöra den här matchen är att Lecce vill mer än Udinese. Han påstår att Udinese någonstans kanske är nöjda med det de har åstadkommit. Det tror jag inte. Jag tror inte man backar ur en jakten på en fjärde plats, tredje plats till och med. Men däremot så ligger ju en nedåtgående formkurva någonstans och spökar för Udinese, det är ofrånkomligt. Jag menar, de har haft bara raketfart uppåt, någonstans större stopp, och det är möjligt att det gör. De har överpresterat, är det du säger? Ja. De är inte så bra som resultaten någonstans ändå har visat under en ganska lång period. Ja, man har inte mött... Man har ju haft tur med motståndet också, så man har mött ett Palermo som var splittrat och krossade det Palermot till exempel, som bidrog till den här enorma målskillnaden nu och hela den biten. Så men då får vi se då, nu går de ju upp mot ett råstarkt Lecce, så nu möter de ju på riktigt bra motstånd. Intressant konstaterande här, för Di Michele fick ju frågan om anfallsparen, eller anfallsparet där uppe, det vill säga Sanchez och Di Natale. Har ni något anfallspar nu? Vi jobbar utan anfall, ja. Däremot så konstaterar Di Michele att om det nu finns något anfall uppe i Udinese som minsann har levererat, så är det inte det här anfallet som de har nu. Det är förvisso bra, men han själv, Di Natale och Iaquinta, det är anfall det. Det är anfall det, och det lurade Juventus att köpa Iaquinta om vi ska gå tillbaka till den gamla damen. En kort parentes. Nej, men absolut. Och det är väl helt rätt att gå och försöka sätta sig i huvudet på motståndarna på det viset. Även om jag inte tror jag har någon särskild effekt mot ett så självsäkert Udinese. Däremot tror jag det spelar roll just det här grintan som bottenlagen är tvungna att visa upp nu. Det kan Udinese få tufft att spräcka när man förlitar sig mest på kontringar. Liksom. Jag får väl hoppas på ett Gol de Lex då. Och jag kommer att vara på plats, så att, vi får väl se. Jag kanske stannar kvar. Innan vi går över till Serie B så måste vi väl ändå konstatera att 15.00 söndag är också Catania-Palermo. Ja. Men den besynnerligt nog, och nu får ni rasa där ute, men den går ju lite under radarn. Dels för att det är så många andra fantastiska matcher. Kanske att lagen är i en sån icke-form eller i den form de är, om man nu säger så. Och kanske ska vi spekulera i det vansinniga i att, ska vi ta ett kryss här? Ja, men en kanske ändå ett händelserikt kryss. Jag menar, ett sicilianskt derby, hatmöte är alltid ett sicilianskt derby. Det är de känslorna som finns hos supporterna räcker att föra fram lagen, tror jag, ur vilken situation som helst. Nu har ändå Palermo hamnat på fötter igen, och Simeones direktiv börjar hamna rätt hos spelarna i Catania. Jag tror att den lite orättvist hamnar under radarn som du säger, men det är klart att Milano derby, Roma Juventus, det är det matcher som hamnar före. Men för min del så tycker jag att det är en högintressant match. Och två av de mest intressanta projekten i fotbollsitalien, för det är ju fortfarande så.
ett så att säga, speltekniskt intressant projekt i Catania, ett ekonomiskt intressant projekt i Catania som fungerar, där man går plus. Man har invigt sin egen Centro Sportivo i år, nybyggd och så vidare. Och vad vi tycker om Palermos hyperintressanta projekt, det har vi ju upprepat både 100-200 gånger. Så att det är två väldigt spännande klubbar. Så är det. Energia Siciliana, det är ja, i dubbel med Marcus, tycker jag, för Catania nu. Två intressanta klubbar som sagt, och det är Siciliens ära som står på spel här. Jag, för all del, borde ingen missa det mötet. Ja, så mitt påstående om att det kanske låg ett kryss i luften, det hade jag inget, i alla fall inte det krysset jag pratade om. Du pratade ju om ett annat kryss, ja, om vi säger så. Serie B börjar ett riktigt intressant möte på fredag, Torino-Grosseto, där Torino kommer från 4-0 borta på Ascoli. Grosseto är ju med och jagar den här, så att säga, en av de fyra playoffplatserna, precis som Torino gör. Riktigt, riktigt viktig match på Olympico i Turin. Exakt, och det var ju bland annat Rolando Bianchi som förde fram ett Torino här ur askorna. Det var en katastrofperiod man var inne på med fyra raka förluster. Och ja, nyinsatte Lerda, återinsatte Lerda. Ja, kan spekulera som det är rätt sätt att gå, men på något sätt så tror jag att Torino är med i matchen igen i alla fall. Intressanta röster omkring Torino där det dyker upp en ny Pantaleo. Jag gillar ju alltid när någon heter Pantaleo, så jag studerar ju lite extra noga. Sen är det ju dessutom Torino, det är dessutom vår vän Petracchi. Men det sägs ju att Il Segretario, alltså klubbsekreteraren Pantaleo Longo, numera har fått tydligt utökat mandat av Cairo. Och så ställer man sig lite olika frågor. Ger man verkligen några nya arbetsuppgifter när man ska sälja? Och vad betyder det? Är Petracchi satt på undantag och så vidare? Vi ska inte spekulera mer i det, men vi kan bara säga att det händer grejer i Torino. Och det blir intressant att se hur de tar sig an den här Torino-Grosseto. Att Cairo har ju kört den här typen av övning någon gång tidigare också. Grejen med Cairo är att han har ju kört alla övningar tidigare, ja, eftersom han står ju på repeat på allting, ja, och det händer. Att jag säljer i sommar och så får han en boost, Torino får en boost, han sitter kvar. Någon som inte jobbar med boost just nu, i alla fall Novara, de tar emot hemma på konstgräset det Ascoli som tog full med 4-0. Det är väl läge för Ascoli att gå in i den här matchen riktigt, riktigt hårt ändå. Och kanske ställa till det för ett Novara som, efter att man gjorde klart med försäljning av Gonzales i januari och att DS Sensible är så uppenbart smickrad av intresset från större klubbar, så har man tappat tempo. Å andra sidan kunde man inte hålla det fantastiska tempo man höll under hösten. Så det kanske bara är en naturlig Kallo vi ser. Naturligt Kallo. Jag såg dem mot Albino Leffe som fullständigt krossade Novara förra omgången. Utan att ha följt dem allt för mycket under hösten. Men de kommer få det fortsatt tufft och hamna nog nere på en playoffplats skulle jag tippa. Och inte... För bara några... Så, några... Eller gränsbruk. Till och med om de hamnar på playoffplats. För bara några omgångar sedan så var ju diskussionen det att de kanske skulle dra ifrån Varese och på så sätt se till att vi faktiskt inte får playoff för första gången sedan Napoli, Genoa och Juve var nere och snurra i Serie B samtidigt. Annars har det blivit playoff varje år. Men nu finns det ju ingen risk att den här poängdistansen blir så stor, utan vi kan väl stå här och lova ett playoff. Det tycker jag. Och Varese tog ju in på Novara dessutom. Och är det en poängskillnad nu? Och jag kan tycka bara att det har gått någon del för mycket in, utan att du har grattat för Copa Primavera. Du menar en annan Pantaleo? Ja, ännu en Pantaleo. Av dessa Pantaleo, vilket är ett ganska ovanligt namn ändå i Italien måste vi säga. En annan Pantaleo ska gratuleras för en cup, en Primavera cup. Så grattis då.
Odysseus och Pantaleo. Spanjol. Och Florens och jag vet inte, ska De La Valle ha någonting för det här eller? Nej, de grattade Corvino. Mm. Så äras den som äras bör. Det är ett av CAC, jag säger inte att vi har många motton, men det är definitivt ett av dem. Äras den som äras bör. Det får vara slutorden här på 61an. Och du Odysseus, snurra vidare, så syns och hörs vi. Ha det, ciao.